Hej allihopa! Sitter jag stadigt? Hej! Välkommen till första veckan i december och en decemberdag i Småland, odlingszon 3. Hi everyone and welcome to December, first week in December in my part of Sweden. I am Sarah and this is Skillnadens garden, and I am out doing some winter gardening in my vegetable garden. And if you want to follow along, understand a bit of what I'm saying, please activate your subtitle function. Thank you. Ja, vänner. Ni var så himla goa och fina och kommenterade så fint på min video där jag var ute och jobbade i mitt tunnelväxthus för några veckor sedan. Och nu är det dags igen att följa med. Jag har 1 timme på mig ungefär innan larmet ringer. Och jag är ute i den nya delen av min köksträdgård. Det här är ju en del som jag renoverade kan man säga i somras. Och från att ha varit en helt omöjlig yta, omöjlig att bruka på grund av att den har varit igenvuxen sedan några år tillbaka och lite lågt prioriterad, så har jag byggt upp hela den här köksträdgården från grunden i år. Det är ett arbete som har pågått från april till juni ungefär, och sen har hela ytan odlats för att vara självförsörjande på grönsaker i 1 månad. Det var ett projekt som pågick den skörden i augusti, och det är också innehållet i min nya bok som heter Skillnadens 31 gröna dagar, självförsörjning på liten yta. Och den här ytan den motsvarar ungefär 31 pallkragar, fast jag har byggt odlingslådor kan man säga som är av en yta som är 3 pallkragar på längden. Och sen är det lite frilandsyta också. Så. Den här boken, om ni är intresserade av att läsa den, så släpps den i mars. Och ni som vill ha ett exemplar så tidigt som möjligt, ni får gärna förköpa boken. Den finns som förköp i webbutiken på www.sarabackmo.se. Och i den boken då och i det projektet så var det ju liksom sommarskörd som gäller. Sommaren är den enklaste tiden av alla att odla. Nästan allting som vi odlar, under förutsättning att vi förstår såinstruktioner och vidare, blir bra. Och det är lätt att lyckas. Svårare är att odla på tider av året, alltså när klimatet är kärvt, när det är kallt ute, när det är blött och ogästvänligt. Ungefär som i december. Men är det någonting som har varit mitt signum under vad kan det vara? Det är snart, drygt 10 år, snart 15, som jag har varit aktiv i sociala medier och delat min trädgård, så är det ju att knäcka de här liksom koderna för att odla vid tider på året när man vanligtvis inte odlar. Och den resan som jag startar idag i det här skruttiga området, det är just en resa för att få så tidig skörd som möjligt. Och alla de här ytorna som jag har byggt upp är fantastiska för att just driva fram skörd tidigt. Och då är det grönsaker vi snackar om. Och jag tror att om jag sköter mina kort rätt och stretar på, så kommer jag kunna skörda från de här platserna i mars. Kanske till och med redan i februari, beroende lite grann på. Så idag ska jag... alltså det är startskottet som går idag. Jag har med mig lite doningar och ska jobba 1 timme och se vad jag och mina jag klarar av att åstadkomma. Jag tänkte bara jag skulle berätta lite grann vad som finns här just nu, så du får en liten överblick.
Det är många klädlager på idag. Det är kallt även om det är plusgrader ute. Och jag har ju glasögon vanligtvis numera, men de immar ju igen totalt när jag är ute och jobbar, så det blir glasögonlöst idag. Och jag har alltid dubbla mössor på mig när jag är ute och jobbar. Jag kan gärna berätta mer om min klädsel och så när jag är ute vid den här tiden på året lite senare, eller i en annan video. Som jag sa då så är det här kvarteret det är uppbyggt med en odlingsyta som motsvarar 31 pallkragar. Hela det här kvarteret är placerat i min köksträdgård på den allra mest fördelaktiga platsen av alla. Och det har jag berättat om många år. Så ta gärna fasta på det att ska du odla tidigt på året, leta efter en plats som har de här fördelarna. Jag har skydd på 2 platser. Jag har ett stort risstaket i bakkanten som är uppbyggt under många år och just nu håller på att rasar, men det sköter fortfarande sitt jobb. I den andra delen har vi stenmuren. Och ni ser, de är inte jättehöga, men bägge de här platserna skyddar jättefint mot vind. Och nu när det är kyligt ute så kan ju blåsa jättemycket. Men det som vi har då i kombination med detta, det är ju att solen går upp där och sen rör sig hela den här öppna platsen och först går ner bakom vårt hus sent på eftermiddagen. På vintern och tidig vår när vi odlar så står solen lågt. Men jag har ju inga träd som skymmer här. Så just den här platsen är solig och den är lä. Och det gör att det blir varmt i jorden mycket tidigare här än vad det blir på många andra platser i köksträdgården. Och jordtemperaturen då den kan diffa kanske 10 grader beroende på hur jag lyckas skydda jorden. Och då gör det att många saker kan växa fastän det är till synes jäkligt kallt ute. Och de platserna som jag har till mitt förfogande nu är ju då 1, 2, 3, 4, 5 kan man säga upphöjda odlingslådor som är 3,60 långa. 2 av dem är höga. Vilka har sina fördelar. Och sen har jag i bakkanten här 3 stycken mer klassiska pallkragar. Och alla odlingslådor som finns på den här platsen är sådana som jag har byggt själv. Några av dem står ovanpå lastpallar. Men dols av en liten en ram kan man säga längst ner, längs foten. Och det här finns beskrivet på www.sarabackmo.se på min blogg. Precis hur jag har byggt den typen av lådor. Jag har också 2 komposter här. Jag har en högre kompost som står på ben kan man säga. Så den är 3 pallkragar hög. Jag brukar kalla den för en ovanifrån kompost. Den har ett nät i botten kan man säga. Som släpper ut komposten så man hämtar det underifrån. Och jag har ju velat med den här ytan liksom, i det här kvarteret att skapa många olika växtplatser. Eftersom jag vet att när trädgården blir för homogen och bara består av en växtplats så skrämmer det bort en jäkla massa människor som då inte tycker att det är relevant kanske att kika vidare eller läsa vidare. Men den här ytan består av många små och många olika platser. Och här har vi en nästa kompost som är alltså en klassisk kompost där man gräver och den består av 2 fack. Sen har jag odlat här också har en del krukor. Lite persilja som står kvar här. Och sen har jag en frilandsodling som består av 4 mindre kvarter. Och här har räv varit och grävt. Så det måste jag fixa till. Och sen har hund varit och traskat omkring nu. Säkert bara i dagarna. För det är väldigt stora fotspår där. Och så har jag en del kål som är kvar. Det här är svartkål. Den är fortfarande hyfsat okej. Några plantor i alla fall. Även om den har en del frostskador. Så har jag grönkål där borta till julafton. Det jag ska göra idag. Det är att jag ska prioritera att dels få ner lite saker i jord. Och sen ska jag så faktiskt den första vintersådden och dela ett bra tips där.
Jag kanske ska nämna någonting om vad som finns i landen också då, förutom svartkål. Jag har i den komposten här borta, kan visa. I den här komposten, här ska jag också röja upp den. Se, det är så fin jord, kolla. Kolla! Wow. Det luktar så friskt och gott. Men här har jag kvar palsternacka. Se om jag kan få upp någon och visa er. Jag skulle behövt ett större grävdom. En jättefin jord här i. Det ser man för att man har så långa fina rötter på den här palsternackan. Roligt. Här är det kul att se att ha så mycket jord här. Så om man någon gång behöver jord kan man gå till sin kompost. Det här är bevattningssystemet som jag har använt i hela den här köksträdgården. Det har jag köpt från Jordnära. Sån här bevattningsspjut. Och det är en absolut förutsättning för att jag ska kunna odla här. Eftersom solen ligger på hela tiden. Och sen har jag 2 stora träd som har stora rotsystem. Som sprider ut sig något enormt så att jag kan liksom inte odla rakt ner i backen. För det blir väldigt torrt där om jag inte har det här bevattningssystemet. Vi börjar. Nej, jag har en sak kvar ju att visa. Kom. Det här är en upphöjd pallkrage kan man säga med vitlök av sorten Auxito som är en av de tidigaste vitlökarna och den ska ge mig vitlökspurjo, så det är nästan som en purjolök tidigt på våren. Och den har kommit upp jättefint. Och precis som jag berättade i den videon där jag satte den här löken så är det dags nu att täcka med mer gräsklipp. Och sen ska jag bygga som en liten kuvös till den. Då får se vad jag hinner idag. Nu måste jag börja jobba, annars händer ju ingenting. Nu är det ju så här också att jag är en sån här influencer. Så att jag behöver dokumentera lite nu när jag ska sätta igång och odla. Gör det lite enkelt för mig här. Jag ska sätta potatislök. I det här kvarteret så vill jag ha grönsaker alltså olika typer av grönsaker som vi kan skörda tidigt och som vi har användning för i matlagningen. Här har jag redan satt elefantvitlök. Jag ska sätta vanlig vitlök där. Framförallt ska jag sätta en musfälla för jag har en mus som jäckar mig här, eller om det är en sork. Den här planteringen. Oj, det var inte så mycket gjort där. Den här planteringen av lök ska inte ge mig de största och finaste lökarna så, utan det är den tidigaste primörskörden som är grejen. Och därför tänker jag sätta mina lökar tätt. Det borde vi såklart göra en helt egen video om potatislökar. Ni är många som har köpt potatislök av mig. Och några har hört av sig och sagt men lökarna är så små. De är det. Därför att de stora lökarna de äter man ju. Så att det är inga problem alls att sätta såna här små fjuttar. Det finns de som är mindre. Jag har med mig en liten påse och jag tänker nästan att jag sätter allihopa så här. Potatislök är ju en typ av schalottenlök. Så varje sån här lök kommer att dela sig och bli
nya lökar. Och det är lite olika liksom hur många lökar det blir, men en sån här liten lök brukar ge många stora. Inte många stora, men lite färre stora kan vi säga då, lökar. Om man sätter en jättestor lök så ger den många små. Här var en som visar precis. Kolla hur den klyftar sig. Och då brukar man äta det. Efter skörden så äter man de stora. Och sen odlar man vidare de små. Sen gör jag andra planteringar av potatislök. Där jag är liksom mer noga och har ett bättre avstånd och sådär. Men det här som sagt är för att jag ska kunna gå och pilla upp en lökstängel tidigt på året. Till en sallad eller smörgåsar eller så. När du ser det här så kanske du tycker att det är slösigt att sätta potatislök på det här sättet. Potatislök som utsäde är dyrt eftersom det är svårt att få tag i. Det här är inte menat som en puff för min egen webbutik, men det finns eventuellt potatislök där. Det fina med potatislök är ju sen att det är väldigt enkelt att liksom odla upp ett eget utsäde. Och potatislöken är en extremt härdig lök. Så när man väl har ett litet bestånd så kan man enkelt odla upp så att man kan göra en sån här plantering och få väldigt fin skörd. Nu måste jag nalla lite jord. Jag får ta det ur komposten helt enkelt. Nästan all jord på den här platsen är återbrukad. Jag är så stolt över det. Jag har sållat varenda jädra kubikcentimeter. Jag har haft lite ny jord att toppa en av bäddarna innan jag hade börjat med själva sålleriet. Men annars så är det verkligen återbruk. När man jobbar som jag gör och liksom dokumenterar mitt arbete med på många olika sätt. Nu gör vi ju en YouTube-video. Jag fotograferar med kamera och jag fotograferar med min mobil. Så arbetet tar väldigt lång tid. Mycket längre tid än vad det skulle göra i vanliga fall. Nu kommer jag göra precis som jag har gjort i den bädden, att jag lägger lite gräsklipp ovanpå. Och det är inte i första hand för att jag ska liksom täckodla för näringen och så, utan det är för att det ska jämna ut temperaturen lite grann. Så att jorden inte fryser lika hårt. Och då kan nämligen löken etablera sig lite tidigare och hålla sig fräsch under vintern bättre. Och förhoppningsvis titta upp lite bättre sen. För då kommer jag täcka här med fiberduk och liksom göra ett mysigt klimat till löken så den ger skörd tidigt. Då har jag ett gräsklippsförråd. Det ska vara luftigt. Allt så får jag bara ha lite
koll på det. Jag vill inte att det ska bli för tjockt liksom lager. För att om löken tittar upp tidigt då och det är ett väldigt tjockt lager, då kanske löken hämmas. Det här är lite i tjockaste laget, men om jag bara kommer ihåg att ha lite koll så ska det gå bra. Massor av sådana här saker man ser i sociala medier. Bara, hon eller han gjorde så. Och så kanske man inte fattar riktigt liksom varför eller förstår tanken bakom eller så. Att någon kanske inte har förklarat i detalj. Då kan det vara förödande. Det är jättemånga till exempel som gör planteringar eller sådder och täcker med gräsklipp så här. Och sen inte förstår att när växterna tittar upp så kommer de att dö under det här täcket. För att de inte får syre, de blir kvävda, de kommer liksom kan inte tränga upp genom det där. Då har ju det direkt motverkande effekt. Så man får försöka vara insatt. Nu ska ni få se vad som har hänt här bredvid. Här har jag gjort precis samma sak fast jag har satt elefantvitlök. Och här är bokashi-kompost nedgrävd. Och här har jag haft besök av små gnagare som har grävt sig ner till bokashin. Jag har aldrig varit med om att gnagare har ätit av min lök. Titta här. Däremot så äter de ju gärna kompost. Så att hela den här liksom är perforerad. Det är inga jätteproblem liksom. Och jag menar, de här gnagarna bor ju i komposten för att de tycker det är praktiskt. Och det här är ju i princip som en kompost med växtdelar och hushållskompost. Men jag har varit med om, det var därför jag började kompostera med bokashi, att en gång när jag skulle tömma en kompost, satte spaden i komposten, då hoppade det ungefär som en popcornmaskin på våren upp massa nakna musungar ur komposten. Och det var förfärligt. Så det vill inte jag uppleva igen. Därför tänker jag nu sätta en fälla. Så att jag har en musfälla och jag ska sätta den under det får nog bli under en hink så att inte katterna kommer åt den. Så kan man göra i tunnelväxthus och växthus där man har möss också. Att man sätter en fälla. Den är gillrad med lite kaksmet. Om jag inte har fångat någon typ imorgon, då ska jag gå och byta ut, sätta något annat. Sätter jag den så. Och sen blåser det ju väldigt så jag måste lägga någonting på toppen. En sten, det gör jag sen. Nu går jag vidare till nästa. Jag har ju gjort flera livesändningar i vår fantastiska medlemsgrupp på Facebook. Där jag har varit ute och vittjat sorkfällor och annat. Så att jag kan göra så för er som är medlemmar, så kan jag meddela om jag fångar någon. Så här har de ju också ätit kompost. Jag får bara jämna till jorden. I den andra pallkragen där borta, där har jag satt Aulxito. Här ska jag sätta Thermidrom, som är en annan hyfsat tidig vitlök. Och här måste jag kanske tömma. En nackdel med att odla på vintern är att man är aldrig särskilt snygg när man odlar på vintern. Man är snorig, det rinner ur ögonen.
Man är smutsig, man svär, man svettas. Och när man minst anar det så måste man gå och kissa och plocka av sig alla hängselbyxor. Här har vi 4. Jag undrar nu om jag inte ska bara försöka sätta dem jättetätt. Här är liksom inte vitsen i det här kvarteret att få fullstora grönsaker. Det kanske jag borde ha sagt någonting om. Det får ni läsa om på bloggen. Nej, men alltså tidigt på året när man skördar i sin köksträdgård, man tänker primörer. De är ju liksom inte så stora och välväxta som den senare odlingens. En morot kan vara liten, en lök kan vara liten. Poängen är att få en tidig skörd. Så här sätter jag vitlöken tätt. I en vanlig pallkrage. Vad siktar jag på där? Kanske 3 vitlökar. Om det är en sort med stora klyftor. Eller vad säger jag, med många klyftor. Här är det, hoppas jag får plats med 4, men jag kanske till och med får plats med 5. Termidrom. Här var en klyfta som var dålig. När jag satte den andra pallkragen så pratade jag om det att man inte ska hålla på att skala sin lök. Det är många som gör det i onödan, skala bort det här. Men det man ska vara vaksam på, det är om man har en lök som är dålig. Alltså mögliga klyftor som är mjuka har kanske ingen potential riktigt. De plockar man ju bort. Jag måste gå in och hämta några till. Då blev det inte termidrom, det blev germidor istället. Och germidor är en jättestor vacker lök. Den är också ganska tidig. Och den har lila skal. Den är väldigt, väldigt vacker. Nu blir den granne med termidrom. Annars brukar man inte odla vitlök så här tätt. Ju mer man gödslar, desto bättre går det. I det här projektet där jag har gjort den här odlingsplatsen till boken, har jag räknat med att varje pallkrage ska ge min familj på 6 personer mat i en dag. Och enligt Livsmedelsverkets rekommendationer så ska det då motsvara för min familj 1,5 kilo. Varje person rekommenderas att äta 250 gram grönsaker per person och dag. Ibland frågar ni vad jag gör på fritiden. Jag tycker alltid att det är en sån lustig fråga. Det här är vad jag gör på fritiden. Precis som alla andra. I mitt gäng i alla fall. På nätet. Alla odlar.
Så, och så tar vi lite gräsklipp på toppen där med. Det här gräset det var liksom snustort när det hamnade här. Så det har liksom inte börjat då förmultna på det sättet än. Som färskt gräs gör när det läggs på hög. Och det är samma sak här. Fluffigt och inte för tjockt lager. Alternativt att man går ut och kikar så att om vitlöken börjar växa så får man liksom ta bort lite av lagret. Och då gör man det pö om det är kyligt ute. Alltså inte ta bort hela lagret på en och samma gång för då får växten en chock. Utan man tar bort lite i taget. Men det här är sånt som jag pratar om i medlemsmaterial och fördjupar. Ni får gärna gå med och vara medlemmar. Det är så svårt att marknadsföra medlemskap. Men det här är liksom sånt som ingår. Vad jag är ute och odlar. Nu ser det var jätteflyget där materialet så jag lägger på 2 kompostgaller. Så! Ska min man ut och promenera med våra fina hundar. Man blir så glad när man ser de där hundarna. Alltså man blir så kär. Så, nu var jag hämtade lakvatten från Bokashi som jag haft i kylskåpet. Jag har haft en liten sån här gummiring på. Och jag lyckades hejda ett av barnen som tänkte dricka lite äppelmust. Så jag måste använda den här flaskan nu. Ja, här är en av de här bäddarna där jag har odlat under sommaren. Jag har odlat lök här. Och jag kommer nog inte hinna helt färdigt med det här innan videon är slut. Men jag kommer att färdigställa det när ni har kilat. Jag skulle egentligen odla morötter här. Det är bara det att jag har haft sånt himla problem med sork i år. Alltså verkligen jätteproblem med sork. De har ätit oerhört mycket. Och därför kommer jag inte vilja odla rotsaker från de tidigaste sådderna i de här bäddarna. Utan kommer att odla det i de upphöjda lådorna där sorken inte är lika frekvent. Men idag ville jag göra en första vintersådd av liksom bladgrönsaker. Och jag tänker inte i detalj visa här och nu liksom exakt en lång lista på alla grejer man kan så. Då får ni läsa min bok som heter Vinterodling. Skörda när det är kallt. Eller söka efter vintersådd på sarabackmo.se eller kolla någon tidigare video. En sak som jag tycker är jätteviktig när jag själv vintersår för alltså med syfte att få den tidigaste skörden. Det är en grej som jag tycker att många missar och som jag gärna ska dela med mig av här. Det finns som sagt sjukt många grönsaker som man kan så utomhus på vintern som ger skörd tidigt. Eller bara det att man faktiskt har fått ner grejerna i jorden som gör att man inte behöver göra det arbetet sen. Den här växtplatsen är en av väldigt många i min odling. Och det mest fördelaktiga tycker jag när man ska så på vintern, det är att man sprider ut sina sådder på olika platser. Nu jämnar jag till lite så här så att det inte är... Det är fortfarande tinat hos mig nu. Det har ju varit väl fruset. Men har precis tinat så nu passar jag på. Jo, alltså den här odlingsplatsen finns inga som helst garantier här. Det kan komma en katt, det kan komma ett rådjur, det kan komma en hund, det kan komma en människa, det kan komma precis vad som helst och bara krascha allt. Och om jag sår på den här platsen en väldigt värdefull gröda och jag bara sår den grödan här
Och sen kommer någonting som förstör. Då är jag av med den grödan. De mest liksom framgångsrika vintersådderna som jag gör, det är när jag sår många saker på en och samma plats. Alltså många olika saker. Och sen så gör jag samma typ av sådd på många ställen. Så på den här ytan nu, snarare än att välja att så spenat, bara spenat här. Och sen bara så sallat på en annan plats eller vad det är. Så sår jag alltså många saker här. Korta, tajta rader bredvid varandra. Tjup, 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 tjup. Med många olika bladgrönsaker tänkte jag så här. Och det gör att om jag förlorar den här sådden, men jag har sått ungefär samma slags grönsaker i den bädden eller i ett växthus någonstans eller vad som. Ja, men då har jag alltid någonting att skörda. Och det är bra. I en vanlig pallkrage så räknar jag oftast med att det får plats med ungefär 8 rader. 7, beroende på hur man väljer att göra dem. Hela den här bädden är motsvarande 3 pallkragar. Den lådan som är där ska jag bygga ett minidrivhus sen. Det tycker jag ska bli jättekul. Men på de här odlingsplatserna så kommer jag nog bara försöka täcka med en plast eller någonting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så dumt. Skulle lagt de här sista lite tajtare. Gör om och gör rätt. Nu hade jag inte förberett mig jättebra. Jag har inte hunnit att välja ut. Oops. Det inte blåser iväg. Nej, nu ringer larmet. Ja, men då så. Då bara ger jag mitt avslutande tips. Och sen får vi komma tillbaka och se resultatet sen. Det här är byttor med fröer som jag sorterade ut redan i höstas när jag gick igenom mina fröer. En del av dem är saker som jag kan så nu på vintern. Och jag ska välja ut 10 av dem. Jag ser redan koriander som är en favorit numera som jag ska så här. Tillsammans med 9 andra grejer. Och ett tips till dig som vill så på vintern eller som vill starta bladgrönsaker inomhus på vintern också. När vi har inte så många försök på oss. Det är en ganska kort tid när vi ska lyckas. Och det är att välja fräscha fröer. Slarva inte med det. Alltså jag vet att man skojar jättemycket om sina stora fröförråd. Jag har köpt alldeles för mycket. Och partners som säger du har ju så jävla mycket frö, ska du verkligen köpa mer och så. Men en av de sakerna som jag tänker jättemycket på nu för tiden, som jag kanske slarvade med mer tidigare, det är att ha fräscha fröer som har förvarats på rätt sätt. När vi gör en sån här sådd och vi använder fröer som är lite pissiga, som kanske har legat lång tid, som har förlorat i grobarhet, så blir resultatet märkbart sämre. Och det är väldigt, väldigt tråkigt för att man har upplåtit en viktig plats. Man har varit ute och jobbat när det är kärvt väder. Eller när vi odlar inomhus under växtbelysning och vi vill driva fram smågrönsaker ur byttor och så blir det bara ingenting för att vi har använt dåliga fröer. De dåliga fröerna eller fröer med sämre kvalitet, de kan vi använda när vi förodlar på ett annat sätt. När vi har råd så att säga att använda mer tid och att göra flera sådder, flera försök. Men här har vi ett försök på just den här platsen. Och de riskerna som finns bara genom att odla på vintern är nog. Så starta med bra fröer. Då sparar vi dem. Och sen ska jag säga också, jag har med mig då lakvatten från Bokashi. Och när sådden är gjord så kommer jag och vattna försiktigt på den här ytan. Och jag hade lite vatten med mig också, men jag tror faktiskt att jag har så pass mycket så jag bara kommer skvimpa färsk Bokashi över ytan. Och det kommer lakas ur fint över vintern också. Så
De här bladgrönsakerna som växer upp tidigt på våren, kanske till och med gror på vintern, de behöver väldigt mycket näring. De är allihopa näringskrävande. Det var typ 50 minuters arbete i den tidigaste delen av min köksträdgård. Jag har nu satt potatislök, vitlök. Sen tidigare finns det elefantvitlök och annan vitlök. Nu såg jag bladgrönsaker. Och sen är det to be continued. Lycka till nu i din köksträdgård. Kika gärna i webbutiken på sarabackmo.se. När den här videon publiceras så kan det vara så att det fortfarande finns en temakväll, ett föredrag att se direkt eller i efterhand som handlar om vinterplantering. Alltså inte sådd utan plantering, och det är en annan metod som jag använder mig av. Och det får vi återkomma till på den här platsen lite senare. Men för nu, tack för att du har tittat. Hoppas att det gav dig lite inspiration och en kick att gå ut och göra någonting i din trädgård. Fastän det är mitt i vintern. Ännu ganska milt hos mig. Kyligt i vindarna, men ett ganska oangenämt väder att odla i. Men utkomsten av det kommer att bli skitbra. Sara Bäckmo, Skillnadens trädgård. Kika gärna på www.sarabackmo.se för webbutik där du kan handla växter, utsäde och också bli medlem på Skillnadens och följa min köksträdgård i vått och torrt i vardagens odling. Tack för idag. Hej då!